caps. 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 Tvätta. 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 Fram tills. Fram tills. Fram tills. Fram tills. Ben. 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 Groda. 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 Kanin. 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 Beröm. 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 Gammal. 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 Kör. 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 Hoppas. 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 Caps. Caps. Tvätta. Tvätta. Fram tills. Fram tills. Ben. Ben. Groda. Groda. Kanin. Kanin. Beröm. Beröm. Gammal. Gammal. Kör. Kör. Hoppas. Hoppas. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Myra. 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 Studie. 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 Falla. Falla. Falla.
Fala. Tå. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Dun. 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 Linjal. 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 Dotter. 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 Tillbaka. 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 Känna till. Känna till. Myra. Myra. Studie. Studie. Falla. Falla. Tå. Tå. Använda sig av. Använda sig av. Dun. Dun. Linjal. Linjal. Dotter. Dotter. Tillbaka. Tillbaka. Ansikte. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Tryck. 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 Ge. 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 Stark. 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 Kock. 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 Avsluta. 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 Lätt. Lätt.
Lätt. Lätt. Svag. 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 Grön. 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 Ansikte. Ansikte. Skaffa sig. Skaffa sig. Tryck. Tryck. Ge. Ge. Stark. Stark. Kock. Kock. Avsluta. Avsluta. Lätt. Lätt. Svag. Svag. Grön. Grön. Anteckningsbok. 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 Oroa. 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 Brorsan. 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 Små. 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 Efter. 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 Stå. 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 Slips. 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 Katt. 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 Sova. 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 Fot. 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 Anteckningsbok. Anteckningsbok. Oroa. Oroa. Brorsan.
Brorsan. Små. Små. Efter. Efter. Stå. Stå. Slips. Slips. Katt. Katt. Sova. Sova. Fot. Fot. Aldrig. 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 Mage. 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 Axel. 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 Moster. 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 Mun. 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 Fånga. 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 Tillsammans. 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 Ner. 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 Simma. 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 Dålig. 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 Aldrig. Aldrig. Mage. Mage. Axel. Axel. Moster. Moster. Mun. Mun. Fånga. Fånga. Tillsammans. Tillsammans. Ner. Ner. Simma. Simma. Dålig. Dålig.
Alltid. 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 Bröst. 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 Djur. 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 Dyr. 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 På. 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 Tand. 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 Brun. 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 Fråga. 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 Gråta. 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 Baka. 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 Alltid. Alltid. Bröst. Bröst. Djur. Djur. Dyr. Dyr. På. På. Tand. Tand. Brun. Brun. Fråga. Fråga. Gråta. Gråta. Baka. Baka. Svår. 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 Valp. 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 Känsla. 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 Knä. Knä. Knä.
knä, kniv, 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 klocka, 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 tjock, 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 väska, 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 fläsk, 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 tärningar, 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 svår, svår, valp, valp, känsla, känsla, knä, knä, kniv, kniv, klocka, klocka, tjock, tjock, väska, väska, fläsk, fläsk, tärningar, tärningar, räkna, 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 växa, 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 häftigt, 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 blåsigt, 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 sitta, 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 kropp, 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 förstå, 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 passera, passera,
Passera. Passera. Punkt. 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 Ägg. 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 Räkna. Räkna. Växa. Växa. Häftigt. Häftigt. Blåsigt. Blåsigt. Sitta. Sitta. Kropp. Kropp. Förstå. Förstå. Passera. Passera. Punkt. Punkt. Ägg. Ägg. Närvarande. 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 Gruta. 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 Vilja. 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 Resten. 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 Hund. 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 Tidigt. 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 Kjol. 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 Färg. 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 Skära. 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 Snabb. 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 Närvarande. Närvarande. Gruta. Gruta. Vilja.
Vilja. Resten. Resten. Hund. Hund. Tidigt. Tidigt. Kjol. Kjol. Färg. Färg. Skära. Skära. Snabb. Snabb. Bra. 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 Uppsättning. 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 Se. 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 Höger. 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 Mycket. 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 Fröken. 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 Grå. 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 Innan. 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 Lära. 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 Stor. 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 Bra. Bra. Uppsättning. Uppsättning. Se. Se. Höger. Höger. Mycket. Mycket. Fröken. Fröken. Grå. Grå. Innan. Innan. Lära. Lära. Stor. Stor.
Öppna. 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 Kläder. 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 Farbror. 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 Öra. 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 Molning. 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 Besök. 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 Nötkött. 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 Måla. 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 Sax. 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 Ledsen. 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 Öppna. Öppna. Kläder. Kläder. Farbror. Farbror. Öra. Öra. Molning. Molning. Besök. Besök. Nötkött. Nötkött. Måla. Måla. Sax. Sax. Ledsen. Ledsen. Dörr. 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 Kort. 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 Flytta. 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 Jacka. Jacka. Jacka.
Jacka. Delfin. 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 Hacka. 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 Suddgummi. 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 Lyssna. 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 Flyga. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Dörr. Dörr. Kort. Kort. Flytta. Flytta. Jacka. Jacka. Delfin. Delfin. Hacka. Hacka. Suddgummi. Suddgummi. Lyssna. Lyssna. Flyga. Flyga. Lära sig. Lära sig. Byta. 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 Dansa. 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 Hård. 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 Nacke. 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 Spela. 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 Nu. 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 Blå. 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 Polis. Polis.
Polis. Polis. Smutsig. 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 Plocka. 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 Byta. Byta. Dansa. Dansa. Hård. Hård. Nacke. Nacke. Spela. Spela. Nu. Nu. Blå. Blå. Polis. Polis. Smutsig. Smutsig. Plocka. Plocka. Potatis. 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 Ringa. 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 Får. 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 Ful. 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 Anka. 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 Sjunga. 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 Skrivbord. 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 Bra. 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 Penna. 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 Kontrollera. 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 Potatis. Potatis. Ringa. Ringa. Får.
Får. Ful. Ful. Anka. Anka. Sjunga. Sjunga. Skrivbord. Skrivbord. Bra. Bra. Penna. Penna. Kontrollera. Kontrollera. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Köpa. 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 Start. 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 Hög. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Lilla. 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 Tacka. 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 Baseball. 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 Leende. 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 Träffa. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Köpa. Köpa. Start. Start. Hög. Hög. Ha på sig. Ha på sig. Lilla. Lilla. Tacka. Tacka. Baseball. Baseball. Leende. Leende. Träffa. Träffa.
Ris. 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 Billig. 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 Mjölk. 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 Läkare. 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 Sätta. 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 Lång. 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 Vatten. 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 Värma. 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 Elefant. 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 Middag. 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 Ris. Ris. Billig. Billig. Mjölk. Mjölk. Läkare. Läkare. Sätta. Sätta. Lång. Lång. Vatten. Vatten. Värma. Värma. Elefant. Elefant. Middag. Middag. Komma. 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 Fattig. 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 Familj. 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 Stövlar. Stövlar. Stövlar.
Stövlar. Behöver. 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 Stänga. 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 Hitta. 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 Blåsa. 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 Bära. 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 Följ. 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 Komma. Komma. Fattig. Fattig. Familj. Familj. Stövlar. Stövlar. Behöver. Behöver. Stänga. Stänga. Hitta. Hitta. Blåsa. Blåsa. Bära. Bära. Följ. Följ. Mellan. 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 Volleyboll. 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 Bakåt. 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 Rör. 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 Fylla. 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 Snabbt. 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 Torr. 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 Sjuksköterska. Sjuksköterska.
Sjuksköterska. Sjuksköterska. Tå. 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 Borsta. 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 Mellan. Mellan. Volleyboll. Volleyboll. Bakåt. Bakåt. Rör. Rör. Fylla. Fylla. Snabbt. Snabbt. Torr. Torr. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Tå. Tå. Borsta. Borsta. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Ljuv. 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 Så. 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 Växla. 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 Hata. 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 Räv. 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 Igen. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Trevlig. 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 Go. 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 Tvärs över. Tvärs över. Ljuv. Ljuv. Så.
Så. Växla. Växla. Hata. Hata. Räv. Räv. Igen. Igen. Koka upp. Koka upp. Trevlig. Trevlig. Go. Go. Sylt. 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 Både. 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 När. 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 Kök. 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 Inbjudan. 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 Strumpor. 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 Arm. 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 Golv. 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 Tala. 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 Mor. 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 Sylt. Sylt. Både. Både. När. När. Kök. Kök. Inbjudan. Inbjudan. Strumpor. Strumpor. Arm. Arm. Golv. Golv. Tala. Tala. Mor. Mor.
Klassrum. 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 Frukost. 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 Frånvarande. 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 Kall. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Anlända. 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 Studerande. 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 Göra. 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 Stol. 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 Tumme. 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 Klassrum. Klassrum. Frukost. Frukost. Frånvarande. Frånvarande. Kall. Kall. Njut av. Njut av. Anlända. Anlända. Studerande. Studerande. Göra. Göra. Stol. Stol. Tumme. Tumme. Lektion. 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 Mormor. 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 Gå. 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 Mus. Mus. Mus.
Mus. Mat. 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 Låna. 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 Läsa. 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 Hjälp. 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 Röd. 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 Tror. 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 Lektion. Lektion. Mormor. Mormor. Gå. Gå. Mus. Mus. Mat. Mat. Låna. Låna. Läsa. Läsa. Hjälp. Hjälp. Röd. Röd. Tror. Tror. Kyckling. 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 Springa. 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 Skjorta. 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 Lejon. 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 Vänta. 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 Prova. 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 Äta. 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 Lärare. Lärare.
Lärare. Lärare. Leva. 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 Börja. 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 Kyckling. Kyckling. Springa. Springa. Skjorta. Skjorta. Lejon. Lejon. Vänta. Vänta. Prova. Prova. Äta. Äta. Lärare. Lärare. Leva. Leva. Börja. Börja. Skriva. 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 Dryck. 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 Förlåt. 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 Ut. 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 Gul. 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 Ensam. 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 Säker. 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 Häst. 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 Bok. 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 Söt. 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 Skriva. Skriva. Dryck. Dryck. Förlåt.
Förlåt. Ut. Ut. Gul. Gul. Ensam. Ensam. Säker. Säker. Häst. Häst. Bok. Bok. Söt. Söt. Skratt. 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 Näsa. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Dröm. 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 Dö. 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 Peppar. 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 Arg. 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 Godis. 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 Tallrik. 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 Väder. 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 Skratt. Skratt. Näsa. Näsa. Ring upp. Ring upp. Dröm. Dröm. Dö. Dö. Peppar. Peppar. Arg. Arg. Godis. Godis. Tallrik. Tallrik. Väder. Väder.
Bära. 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 Vegetabiliska. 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 Kanske. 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 Hoppa. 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 Armbåge. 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 Av. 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 Sväng. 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 Runt. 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 Promenad. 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 Farfar. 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 Bära. Bära. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Kanske. Kanske. Hoppa. Hoppa. Armbåge. Armbåge. Av. Av. Sväng. Sväng. Runt. Runt. Promenad. Promenad. Farfar. Farfar. Vän. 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 Kärlek. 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 Byxor. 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 Björn. Björn. Björn.
Björn. Döda. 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 Svart. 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 Skicka. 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 Fisk. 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 Törstig. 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 Säga. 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 Vem. Vem. Kärlek. Kärlek. Byxor. Byxor. Björn. Björn. Döda. Döda. Svart. Svart. Skicka. Skicka. Fisk. Fisk. Törstig. Törstig. Säga. Säga. Gris. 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 Prata. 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 Socker. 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 Gaffel. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Arbete. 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 Skön. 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 Vår. Vår.
Vår. Vår. Långsam. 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 Låg. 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 Gris. Gris. Prata. Prata. Socker. Socker. Gaffel. Gaffel. Ha sönder. Ha sönder. Arbete. Arbete. Skön. Skön. Vår. Vår. Långsam. Långsam. Låg. Låg. Salt. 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 Varm. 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 Öga. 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 Sjuk. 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 Sälja. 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 Get. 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 Känna. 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 Runda. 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 Ung. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Salt. Salt. Varm. Varm. Öga.
Öga. Sjuk. Sjuk. Sälja. Sälja. Get. Get. Känna. Känna. Runda. Runda. Ung. Ung. Kolla på. Kolla på. Bakom. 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 Ha. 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 Orm. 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 Skrika. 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 Våt. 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 Tandläkare. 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 Lim. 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 Sluta. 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 Ganska. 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 Hatt. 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 Bakom. Bakom. Ha. Ha. Orm. Orm. Skrika. Skrika. Våt. Våt. Tandläkare. Tandläkare. Lim. Lim. Sluta. Sluta. Ganska. Ganska. Hatt. Hatt.
Smörgås. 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 Hungrig. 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 Cykel. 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 Rena. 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 Post. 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 Sur. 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 Ursäkt. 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 Lycklig. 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 Betala. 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 Blomma. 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 Smörgås. Smörgås. Hungrig. Hungrig. Cykel. Cykel. Rena. Rena. Post. Post. Sur. Sur. Ursäkt. Ursäkt. Lycklig. Lycklig. Betala. Betala. Blomma. Blomma. Håll. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Jobb. Jobb. Jobb.
jobb, bröd, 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 steka, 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 rik, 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 i, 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 dra, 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 fotboll, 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 håll, håll, ha kvar, ha kvar, tycka om, tycka om, jobb, jobb, bröd, bröd, steka, steka, rik, rik, i, i, dra, dra, fotboll, fotboll,